Hej och välkomna till en helt ny video. Det är dags för del 2. För att ni tummade upp den första delen. Tusen tack för all kärlek, ni är helt fantastiska. Det är alltså dags för del 2. Att säga ja till Tyra i 12 timmar. Det här kommer bli en dyr historia. Så snälla, snälla ni, se till att tumma upp den här videon. Och ni får jättegärna prenumerera. Det betyder sjukt mycket för oss och det är helt gratis. Och välkomna alla nya prenumeranter som har trillat in på kanalen. Så sjukt kul att ha er här. Och alla gamla prenumeranter som hänger med här. Och vi har ju 100 miljoner visningar och det är 6 år in. Och det är så jäkla härligt. Alltså tack för allt hörni. Men som sagt, jag ska alltså säga ja till Tyra i 12 timmar. Så att hon ringde mig igår kväll. Bara, ja, du ska säga ja till mig. Och det första hon bara, ah, jag vill ha en sån här spegel. Jag bara, vadå för spegel? Hon bara, ah, men en sån här lång som man kan typ luta mot väggen så här. Så nu måste du fixa en sån. Jag bara, ja men självklart, videon börjar redan nu. Så att jag gick loss på nätet igår och typ lyckades inte hitta den här. Så jag bara, jag trillar in på Blocket. Sökte kring där, hittade en kille som hade den här ute i Järfälla. Så jag bara skrev som en galning. Och nu har jag varit och hämtat upp spegeln. Där har ni spegeln, den ligger i bakluckan. Jag har inte berättat än för Tyra att jag har fått tag i den här spegeln. Och jag är precis utanför henne. Thomas har ju varit med lite mindre. Han dyker upp smått och gott sådär. Han har ju haft problem med sin huvudvärk igen. Så droppa lite krya på dig och kärlek för Thomas i kommentarsfältet. Han saknar er jättemycket och han hälsar så mycket till allihopa. Hallå? Hallå? Öppna det! Hallå, kom hit! Varsågod. Du skulle ju ha den här. Sa inte du det igår kväll till mig? Jo. Du sa till mig på skarpen att du vill ha en sån. Så nu har jag varit vaken hela natten och fixat den här till dig. Men wow. Är det nice eller? Ja. Kan du se dig själv? Nu är jag i alla fall hemma hos Tyra. Vi har ställt spegeln utanför och hon blev helt chockad. Hon bara, har du fått ta med spegeln eller? Ja, men nu har du fått spegeln du vill ha. Ja. Ja, så att jag ska alltså säga ja till Tyra i 24 timmar. Det här hände ju sist när jag sa ja. Väldigt sött då. Ja. Vad är det vi ska göra idag? Göra om i mitt rum. Ska vi göra om i ditt rum? Jag vill göra om i mitt rum. Och ja. Du, jag vill att du hjälper mig. Det här kan vara typ den bästa säga ja-videon i historien. Jag älskar att göra om. Är du säker på vad du säger nu? Ja. Ja, okej, okej. Vart ska vi åka? Ikea. Har du med dig plånboken? Nej, det får du. Ska jag betala? Jag får betala och så får jag göra om ditt rum. Yes! Bra. Vänta, det här är värsta som finns. Kan inte ni hålla med om det? När det är så här, rulltrappan har stannat så ska man så gå. Visa konstigt. Det är för stora trappor. Fast det är extra bra träning. Jag hittade din bästa vän här. Mrs. Snail. Man kan öppna den. Nej, sjukaste. Oh my God. Eller va? Eller va? Va? Oh. Nej men här, jag har hittat den perfekta kudden. Här är den. Ska vi ha kuddar? Nej. Det är matta. Är det en matta? Ja. Nej men du sa ju att du skulle ha en lång matta. Jo, den är fattig. Jag trodde det var en kudde. Jo, alltså va? Fast det ser egentligen ut som något helt annat. Den här var ju low-key fett söt. De har massa havstema. Okej, gissa djuret. Oh. Gissa. Haj. Nej, det var delfin. Kolla, späckhuggare. Haj. Sköldpadda. Oj, där var en haj. Nej, blåvalen. Legendarisk. Oh, här kan man gömma saker. Jäklar, man kan bara ha värsta stashet här. Men! Malin, där är du. Oh, är det jag som är grisen? Ja. Oj, tack för den. Eller den här. Ja, oh, där är du. Stopp. Du går från att shoppa och Tyra. Här är den här. Oh my god. Tyra, vi måste gå vidare nu. Ja, hur går det? Jag la den där. Den där? Ja, var ska du ha den? Bredvid min säng. Oj! Ja, köper den till mig. Jag köper den till dig, men vi kan tyvärr inte ta den. Vi måste ta en egen från att ta självlaget. Vi ska bygga den. Yes. Oh my god. Ska du bygga den? Du kan bygga den. Oh nej! Är det den? Den är 20x20. Va? Den är 20x20. Jaha, det var 50. Hur mycket 50? Typ sådär, typ som ditt huvud.
50x50. En skollinjal är 30. Om ni har linjaler i skolan. Men då måste du köpa en kudde också. Såklart. Då måste du hitta en kudde som är 50x50. Mm. Nej, ta en längst bak. Den där kan alla ha pillat på. En till. Den var lite fin. Oj. Oj, har du tagit, har du unnat dig tre kuddar? Ja. Oj, det är dyrt. Kommer hela din veckopeng? Nej. Var du som kastade? Vad fan kastar du på mig för? Det är inga kuddar. Det är inga kuddar. Oj. Världens bästa dag. Ja. Baram, baram. Det är jag som, eller jag säger ja till Tyra som bad för att sitta här. Gör du? Jag ska ha den här. Vad ska du ha den här till? Jag ska ha den över min säng. Ska du ha ett överkast? Ja. Den här jag har jag precis lärt Tyra ett lifehack. Man tar den produkten längst bak som ingen har klädat på. Du kan lägga den i vagnen. Eller yes, på vagnen. Alla dina pengar som du har tjänat på extremfabriken, de ryker nu. Dina pengar? Mina pengar? Men jag har inte jobbat lika mycket som du. Nu kör vi. Vill du köpa en korv till mig? Vad säger du? Vill du köpa en korv till mig? Ja. Självklart vill jag köpa en korv till dig. Här har vi den. Kullen. Som jag vill se dig bygga den där sen. Som du ska bygga den där. Nej. Hur fort tror du att det går? Se som att man... Droppa en kommentar här nedanför hur många korvar ni har ätit på en gång. Hur, vad har du för rekord? Jag vet, typ fem. Jag har ätit 8 i mitt rekord. Shit, vilken meny. Jag vill ha en sån. Den? Ja, men den. Konstigt, de kanske kunde lägga i den själv. Aha. Nej, det ska jag göra. Ja, ja, okej. Okay. Hej, stod du där och lurade? Mm. Säg ingenting. Shh. Den var inte platt. Va? Nej, men tryck ner på den. Tryck ner den. Snälla, kör. Au, den är varm. Kör, tryck ner den. Den får ju perfekt plats i hålet. Passar perfekt in i långa hålet. Jävlar, hela vägen in. Jävla gött. Asiatiskt. Ja, hon är ju redan försvunnit in där. Vad gör du för något? Vad ska du? Tog sånt. Uh-huh. Vad ska vi göra nu då? Leta efter saker för mig. Leta efter saker? Oj. En till kundvagn, Tyra. Har du råd med det här? Ja. Vad gör du för någonting? Jag tränar. Uh-huh. Vad ska du göra med den där? På mitt rum. Ska du ha den? Jag vill ha den här. Va? Vill du ha den? Vill du köpa den till mig? Nej. Vad sa du? Jo, det vill jag. Malin? Ja? Vill du stoppa händerna där? Va? Vad sa du? Ja, lugna ner dig. Du, det här hörni ska jag ha en like för. Tänk om vi blir slängda. Då får vi inte köpa den här maten. Nej! Jag skojar bara. Nej men, stoppa händerna. Yeah. Kom nu. Jag ska ha like för det här, hörni. Jag är stolt över mig då. Ja, okej, nu går vi in på. Det är sjuka, jag ser stjärnor, Tyra. Jag ser stjärnor. Du var lite röd. Jag var lite röd. Vi ska inte ut och flyga nu, men ja, just jag du. Jag är så sjukt taggad. Till tiden, vi måste hem. Du har sagt att jag ska fixa ditt rum. Vi kan inte bara shoppa hela tiden. Vi måste liksom rappa på. Mot kassorna, säger jag. Vid nästa pip, då är vi hemma hos dig. Dammsugaren är liksom framtagen. Så tanken är så här. Ska jag försöka ta ut hela mattan. Här är allting vi har shoppat. Det är helt sinnessjukt. Tyra, det blir en dyr historia. Hur gör man med dammsugaren? Man drar ut sladden först och sätter i den. Men var sitter sladden? Den där. Nej, okej, nu sådär. Dammsugaren får Tyra sköta. Här har vi Tyras rum. Så här ser det liksom ut nu. Och så kör vi liksom en fast paced på det här. Och ställer det någonstans. Och så får de liksom vara med på när vi gör en riktig room makeover. Så att ja, nu kör vi så det ryker. Eller vad säger du?
Ja, det är lyst. Jag är på med Tyras rum. Vi har rensat som fasen. Alltså jag är så sjukt stolt över Tyra. Och nu när det så låter så jag satt Tyra på en uppgift. Jag vet att jag ska ju säga ja till henne idag. Men det här ska ni ge Tora. Det här ska ni ge Tyra en fet tumme upp för. Är det din första IKEA-möbel? Alltså, ge mig den, ge mig bara en high five. Alltså, ge henne en fet tumme upp. Har ni snickrat ihop en IKEA-möbel? Vilken var er första IKEA-möbel? Och hur gick det? Det här är en uppgift som kan göra att man blir både osams och galen. Och det kan sluta med att man kastar ut hela möbeln från balkongen för att man är så arg. Men just nu så ser det riktigt, riktigt bra ut. Ho, ho, ho! Ja. Okej, vill du se lite för ditt rum nu? Ja. Okej, du måste blunda. Åh, herregud. Du måste blunda. Nu. Okej, tittarna får inte se än. Hur känns det? Känns inte som mitt rum. Är du glad? Är du nöjd? Ja. Eller är du helt... Alltså, jag har aldrig sett dig så här. Tyra, du har satt ihop din första IKEA-möbel. Och du klarar det helt jävla själv. Utan ett misstag. Så jävla grym. Och det hon satt ihop är... Tyras nya nattduksbord. Alltså 10 av 10. Så sjukt nice. Hur fin som helst. Där är möbeln som Tyra gjorde, skruvade ihop hennes nya nattduksbord. Jättefint. Och här har vi skrivbordet som har bytt plats. För det stod ju här förut. Ja. Och nu har vi liksom satt dit en spegel. Det är lite kristaller. Vi har lite tavlor på väggen. Här är vi Tyras Yoda. Spegeln som Tyra ringde till mig i natt och sa att hon skulle ha. Som vi har liksom klätt in med såna här murgrön och satt lampor runt. Och så har vi en liten drömfångare här. Och sen har vi köpt en ny matta, har vi fixat. Jag är helt chockad, Tyra. Ja. Alltså vi kan göra så här före- och efterbilder också nu så ni får se liksom hur det såg ut innan. Men alltså kolla, det är helt sjukt alltså. Okej, Tyra, hur känns det? Jag vet inte. Du är fortfarande chockad? Ja. Alltså, vad ger du mig för betyg som stylist? 10. Ja, 10. Jag är nog, alltså spegeln. Det blev så sjukt snygg. Alltså jättefin. Hallå! Jag vill att tittarna ska ge betyg på också vad de tycker om stylingen nu. Droppa en kommentar. Men alltså, ja Tyra, vad vill du göra nu liksom? Nu är jag hungrig. Du är hungrig? Vill du köpa McDonald's för mig? Ja, men det är klart att jag vill köpa McDonald's för dig. Då, ja! Jag tror att vi ses på McDonald's säkert. Vi sa ju att vi skulle synas på McDonald's. Ja, nu ses vi på McDonald's. Alltså det gick så snabbt, vi körde rätt in i drive-innen. Och så körde vi triple cheese, Tyra som min favorit. Ja. Droppa din favorit på McDonald's här. Eller om du inte gillar på McDonald's, din andra favorithamburgare här nere. Vi sitter ju i bilkö nu. Var ska vi? Var ska vi? Du kan inte fråga mig. Var ska vi? Vad vill du? Jag vill till Crazy Patrick. Ja, men jag tror att han är extra öppet idag. Så jag tror att vi bara, okej, vi kör till Crazy Patrick. Hej! Hej! Nej, men... Nej! Yeah, fan Tyra! Är du, eller Hermes? Oj! Eller hon kan ha fått den av mig. Hej! Alltså, är inte du världens bästa som håller öppet lite extra för oss idag? Ja, tack så mycket. Och så kommer ni med... Ja, det är. Hej. Och vad händer nu? Jo, men vi så här, jag säger ja till henne i 12 timmar. Vi är inne på snart 9:e timmen. Ja. Och hon kände att hon ville så gärna träffa dig. Och komma hit till din fantastiska godiska butik. Ja, de är vana vid det nu, tittarna. Ja. Lite hemligheter. Ja, ska vi ta dem kanske? Eller? Kanske. Ja. Men är vi... Ja. Eller? Alldeles snart. Okej. Alldeles snart. Ja, snart. Vet du hemligheterna? Nej. Oj. Nu öppnar han godisbutiken bara för dig. Ja! Tyra, du har aldrig varit här. Patricks egna godis. Din jävel!
Va? Oj. Oh my god. Du, det där gör du inte om. Oh my god, jag blev livrädd. Jag trodde det var någon som attackerade mig. Jag är inte med än. Jag paketerar in dig. Ja, alltså, vi... Hej på dig. Hej. Nu har den låst sig. Vi skulle stå bakom hörn här. Och skulle vi attackera dig. Ja. Ja. Oh my god. Shit, jag blev livrädd. Jag fick puls direkt. Var du med på den där eller? Nej. Oh my god. Den ska du ha. Oj, har du fått en egen korg? Vad ska du med den då? Plånboken. Har du tagit med dig den? Det har du. Ja, den har. Ja. Den är här i min inneficka. Det är snart tomt i den. Tack vare dig. Ja, men det... Ja. Det ville du unna dig. Ja. Ja, exakt. Vad gör ni? Oj, vad är det som händer här inne för dörren? Får du se en annan video, kanske? Oj! Ja. Kanske. Men, oj, det innefattar kanske någonting av det som finns i handen. Eller? Kan vara så. Kan vara så. Oj, du har ju smitit ut ur butiken. Oj! Oj. Oh my god! Vad hände där? Alltså, det var hennes fel. Vi har pratat om det här. Vad har vi sagt? Ja, du betalar ju så. Ja. Ja. Det var det sjukaste. Herregud, kvinna. Men. Var ska du få plats med allt? Du bär. Ja, men du betalar. Vi har en fråga till er som tittar. Mm. Och även till er, Malin. Och. Yes, ja, lyssnar. Ja, det är så här. Ja. Vi öppnar ju större affär. Ja. Va? Ja. Nej. Jo. Sjukaste. Ja. Va? Och vi har tänkt att inreda butiken i färg. Det är typ en jättebra lysande idé. Alla blåa, ja! Alla gula produkter. Ja, det är... Självklart att det var min idé. Man bara, han har ingen hjärna. Oj. Men jag tror att ni har bra hjärnor tillsammans. Jag tycker det låter som en sjukt bra idé. Om ni tittar och gillar ner, skriv ner. Vill ni ha liksom färgskal, typ som regnbågen, att man liksom, lite så. Det är ju många som har så här fester när det är färgtema. Ja. Då kan de gå in i affären och hitta liksom allt. Alltså jag tycker det låter som en sjukt bra idé. Yes. Du har snott mina hjärnkällor. Hälften av mina hjärnkällor. Det låter lite känsligt. Vi kanske ska. Liksom mitt IQ. Nej, men om du inte får. Går jag inte igen? Men mitt IQ har ju... Kom, let's go. Vi drar bara, spring bara. Stick. Oh my god, du stulig hela Crazy Pants. Nej men alltså, snälla, lugna sig. Hur många kilo väger kartongen? 100. 100. Du, jag tog en... Jag bara stal en påse. Du. Jag stal en låda. Ja, jäklar vad vi tog dem. Du, det är dags att ditcha. Vi måste dra. Kom. Hallå? Ja? Jag ska till Grekland om några dagar. Men vänta, stopp. Jag behöver nya solglasögon. Men lugn, har du ens tagit ledigt för det? Jag har sommarlov. Ja, men vadå, från Thomas och Malin? Ja. Har du? Alltså, ja. Jaha, okej. Okay. Ja, vad sa du? Förlåt, jag avbröt dig. Jag behöver nya solglasögon. Eller, jag behöver solglasögon. Och vad ska jag göra åt saken? Du får köpa till mig. Ska jag köpa dig? Ja. Fan, men jag känner igen dig. Jag har sett dig förut. Inte igen. Oj. Ja, ah, vad tror vi? Det är så nära. Ja. Men en sen när det är så långt ut. Kolla, backa. Är det där vinnarna? Titta på dig då. Ja, ah, kolla. Fan, oh, nice. Ja. Nu gör jag så här. Ja. Ja, är det vinnarna kvar eller? De är trött. Är de där vinnarna? Ja. Ska de där? Ja, men rockar de där då? De är inga snea. Nej, de var fast snea. Ja, jag börjar gråta. Det är så... Så sorgligt, man måste betala hela tiden. Jag skojar bara. Jag är hungrig igen. Igen? Sushi. Jo, no shit. Man bara handlar och städar och handlar. Nej, vad förlåt, sorry. Sushi. Ja. Men jag vet ett perfekt ställe precis vid oss. Bra. Ska vi ta med till Thomas också kanske? Ja. Ska vi äta tillsammans? Och sen så tror jag faktiskt att efter vi har käkat. Så tror jag faktiskt att tittarna vill se allting du har shoppat. Okay. Kan du bjuda på typ som en haul? Ja. En shoppinghaul. Det kan jag göra. Det kan jag göra. Ja. Jäklar vad fint väder det var där. Larring. Oj, va? Man Tyra, då vill man ha sushi från Sushiyama. Hon var tydligen för fin för Sushi Nikko. Men Sushiyama, vad är det för fel på era fiskpinnar tänkte jag säga? Deras pinnar luktar fisk. Ja, men jag hatar det värsta fisk. Jo, de luktar fisk, ja. Men de här är från era. Var de? Ja, de är från Sushi Nikko. Ja, men det är därför. Ja. Nikko. Ja.
Nej. Alltså kolla, så jäkla gött. Där har vi Tyras. Ja, jag har inte varit med framförallt för att jag inte orkar städa. Nej, men vi har berättat också med din huvudvärk och allting. Och att alla ska krya på sig att de snart ser det. Nu ser de, ja. Alla ska krya på sig. Ja, du också. Ja. Och Tyra har, ja, himlar vilket äventyr jag har varit idag. Jag blev bankrutten igen. Ja. Mm. Nej. Jo. Nej. Vadå? Har du handlat mycket? Nej. Okej, men nu måste vi faktiskt prata om det, Sira. Men jag har inte handlat någonting. Nej, men nu måste vi prata om det här. Nej, exakt, det är hon som betalar. Ja. När ska vi göra videon Tyra betalar? Alltid? Ja. Nu har ni, nej, du får inte hålla. Nej. Mm. Men fattar inte hur roligt det har varit. Vi kommer ju typ handla en påse nötter och en läsk. Sen är det din plånbok slut. Nu, jag såg en 500 i hennes låda idag. Jag var nära på snatchen. Nej. Jo. Har du 500 kronor? Ja, hon hade en löst. Va? Har du bara det liggande i rummet? Är du så rik? Ja, hon hade en låda. Ja. I soffan. Tyra. Nej, jag åt den. Ja, efter den landade i soffan. Den landade på mitt ben. Åh, herregud. Jag såg dock hur fint det blev. Malen skickade en bild. Wow. Ja, det är det sjukaste. Tyra, nu har du ju ett riktigt rum. Alltså, det blev så, så bra. Det är verkligen natt och dag på Tyras rum. Det är hur snuskigt som helst. Och då har du levt. Ja, men hon fattar inte ens det själv. Hon tyder en snusk. Men det var sjukt, Thomas, när vi började kasta, då bara gick hon loss. Hon bara, vi tömmer hela lådan, jag vill kasta den här med. Men vänta, var det min sån här? Nej, men vi fick, ja. De glömde chilidressingen. Jag sa ju precis det. Oh my god, Tyra, vi måste få ta av dig. Men det där är min nu. Ja, vi måste få doppa från din. Ja, men det går bra. Dina med dig. Unna dig. Ja, okej, okay. Vi ska ta och checka upp lite. Sen ska Tyra köra en liten haul, för hon har ju shoppat mer också. Hon var ju Crazy Patrick. Va? Nej, hon stal, hon bara sprang. Hon bara tog lådan och drog. Nej. Jo. Nej. Tyra, du måste skärpa den här. Vi håller på att gå under. Okej, okay, vi äter och sen hörs vi sen. Det är tur att ni tittar på den här skiten, annars... Ja. Som sagt, som jag sa tidigare, välkomna alla nya prenumeranter som har hittat till Thomas och Malin. Det är så kul att ha med er på våra galna äventyr. Och jag är snart tillbaka, jag lovar. Oj. Förlåt, när han har läkt fingret. Och tusen tack alla gamla prenumeranter som hängt med under 6 år. Och tack för 100 miljoner visningar. Droppa en kommentar, just du som tittar nu. Hur länge sen du var du började prenumerera? Ja, när prenumererade du? En av dina favoritvideos, bara droppa lite kärlek i kommentarsfältet. Så ses vi om en liten stund, för nu är jag sjukt hungrig för att hänga med Tyra. Det är, klockan är 8. Oh my god, det är typ bara 2 timmar kvar. Yes. Nej, just det. Innan vi gör din haul från normal, som de undrar vad det är som låter där ute, det är att Thomas sitter och spelar Rust just nu med en väldigt god vän. Så att om ni skriker till eller någonting, så ja, då vet ni varför. Vi kör, vad har du shoppat? Ja. Let's go. Jag har shoppat vänner. Oj, de här är goda. Jag har shoppat vänner. De här två tillsammans, båda luktar magiskt. Jag hittade den här. Den här är så god. Den här luktar smasken så nice. Den luktar på Tyra, luktar 10 av 10. Och den här lilla rackaren som vi sprang på i slutet, jättesupersöt, luktar, ja, godis. Snyggt köpt. Det var det. Let's go. Ja. Nästa inköp. För er som har hängt med så här långt in i videon, så sa jag faktiskt i början av videon att det skulle komma en tävling, vilket det gör. Tyra ska även få provsmaka det alldeles strax efter att hon har visat vad hon har fått med sig från Chris Patrick. Då kommer tävlingen. Där ni kan vara med och tävla. Det kommer vara 3 vinnare som får ta del av 3 stycken smaskiga priser. Mer om det alldeles strax. Det grejen jag snodde var... Det är typ som en sur rem. Det kan alltid vara bara om man ska klättra ut genom fönstret. Om man känner att, ja, perfekt. Den. Oh, det här är typ som kex. De här är jättegoda. Spicy noodles. Spicy noodles. Oj. Du gillar den lite starkt. Mm-hmm. De där ska man slå varandra med ansiktet. Va? Ja, visste inte det. Jag brukar göra det, men Patrik gjorde det på mig. Han bara slog mig ansiktet och slog jag tillbaka så det fastnade hans skägg. Payback. Oj då. Oh, den där är inte ens jag testat. Den där såg riktigt nice ut, det är som bollar. Ett tips för den, Tyra. Den kan vara lite stark, spädd ut med lite vatten, så blir den riktigt, riktigt god. Det är okay. Tips. Ja. Då ska jag göra det. De där är jättegoda. Alltså de där är nice. De kommer du gilla. Forehead cubes. Alltså det här, sour, sweet and fruity, det tror jag på. Ja, men det ser ut som att det är lite juicy drops, det är lite surt och det är lite bubbly, rubblies. Ja, men ja, ni ser det. Det var allt. Ja, vad lite det var. Det vänder ganska mycket. Ja. Ja, det är helt sinnessjukt hav här alltså. Det är dags att tävla om Freeze Candies godis, Tyra. Mm-hmm. Vem vill inte ha Freeze Candy?
Ja, exakt. Så tre vinnare vinner alltså tre stycken valfria påsar av Friskandy. Det här är bara nyheter, Tyra. Du ska få smaka deras nyheter. De är så sjukt goda. Och vad behöver de göra mer? Prenumerera och kommentera varför du vill vinna och tagga tre vänner på De så kanske de också kan vara med. Eller hur? Vem vill inte vinna godis från Friskandy? 12 timmar har gått. Jag har sagt jag typ tira i 12 timmar. Det är fan övertid. Ha det gött. Hej. Nu kommer sista scenen när du ska slänga ner Tyra från balkongen. Ja. Ser du hur långt ner det? Nu vänder det precis att hon säger ja till mig. Så här, vill hoppa ner från balkongen, Tyra? Hörni, tusen tack för att ni tittat. Glöm inte tävlingen med Friskandy i Sverige. Och det finns tävlingar på våra Instagrams där du kan vinna såna här kepsar. Så att missa inte de här på Instagram. Exakt. Och frågan är, borde kanske du ha en sån här? Den var så snygg. Ska vi kolla om vi kan fixa en sån till Tyra? Ska vi lösa en sån till dig? Vi får lämna i kommentarsfält om ni tycker den var snygg. För jag tyckte den var fel. Ja, den är brutal. Tusen tack för att ni tittar. Glöm inte att prenumerera, likea och allt det där. Så ses vi snart i nästa video. Och ja, ha det gott. Hej. Va? Hej.